Hej och välkomna till en alldeles ny video. Den här videon blir faktiskt ganska speciell. För att jag har hittat ett sommartorp. Alltså, ni ser ju att det här torpet är ju fruktansvärt gammalt. Och det är massor, alltså verkligen massa saker att göra på det här huset. Vi har tänkt att under sommaren 2019 att alltså egentligen då rensa hela kåken på precis allt, alltså rubbet. Vi ska renrasa alltså hela huset och bygga om allting från början. Det är ett projekt som är ganska stort och det är ett par vänner till oss som har ett torp på sin gård. Och det här torpet står faktiskt helt tomt idag och stått tomt väldigt, väldigt, väldigt länge. För torpet är verkligen jättegammalt. Det finns en historia bakom det här torpet som är ganska mörk. Ganska dyster. Folk har fötts i det här huset. Folk har dött i det här huset. Alltså det har hänt mycket saker här. Och det är ju så gammalt. Det är från 1850-1860 någonstans där. Så det är jättegammalt verkligen. Just idag ska vi såga upp golvet invändigt. För att vi ska kolla lite grann under grunden. Och se så att huset är skapligt. Så att det inte är någon röta så och balkar och sådana saker. För att innan man vet de sakerna så är det dumt att sätta igång och renovera. Jag tänkte renovera det här huset i ganska nytänkande, modern stil, ganska industriellt tänker jag. Mycket rör, mycket tegel, mycket vita, ni förstår vad jag menar. Jag tänker idag går vi bara runt i huset och kollar lite grann hur det ser ut i de olika rummen och sådär. För sen så kommer jag komma tillbaka med fler videos om hur det går i projektet och allting där och mer historia bakom torpet. Så jag tänker idag går vi runt och kikar. Här är då egentligen det största rummet, det är då ett vardagsrum. Och som ni ser när jag stod här inne förut så är det ju väldigt, väldigt gamla tak, gamla väggar. Alltså allting är egentligen jättegammalt. Och det är väldigt, väldigt lågt i taksinnet där. För när jag stod inne förut så nådde jag nästan taket i mitt huvud och jag är ju väldigt kort. Det här rummet vet inte jag vad som kommer bli sen. Det kommer bli vardagsrum kombinerat med kök. För det är nämligen så här att här inne, här har vi en hall. Och här inne har vi ett gammalt kök. Det här köket är ju jättegammalt och det ligger precis i anslutning till vardagsrummet som är här inne. Så min första tanke är att man slår bort den här väggen helt och hållet. Väggen helt och hållet och gör en öppen planlösning egentligen så att det blir som kök och vardagsrum i ett. Men en liten bardisk här och grejer. Det kommer bli ganska snyggt tror jag. Alltså man blir lite så här scared om man ska gå upp här. För att som jag sa innan så är det faktiskt folk som har fötts här. Folk som har dött här. Så det blir lite så här, lite scary. Här uppe kommer vi till det mest konstiga egentligen. Här ser ni att det är en vägg. Men! Det är faktiskt bara som en liten låda de har byggt här uppe. Ser ni här uppe är det tomt? Helt tomt är det uppe. Och det är nämligen en liten låda. Här har vi då resultatet av lådan. Så att egentligen då så har ni taket här. Men det tar inte slut där egentligen. Så här har jag tänkt att öppna upp så att det blir öppet upp till taket, alltså öppet upp till nocken. Det tror jag kan bli jättehäftigt att få liksom lite rymd i alltihopa. När vi ska isolera det här huset så har vi tänkt att vi ska isolera från utsidan. Och det beror på att bakom den här gula tapeten, alltså bakom alla väggar idag, så är det timmerväggar. Slipper man till de här timmerväggarna och målar dem till exempel vita så blir det ju vansinnigt snyggt. Det är min tanke i alla fall. Sen får man se under liksom gången hur man ändrar på sina planer och hur man liksom, ja, vart man kommer någonstans helt enkelt. Kolla in den här våningssängen, den är inte från igår det. Taket på huset utvändigt är egentligen nylagt, men insidan är inte så här väldigt vacker som ni ser, så att här måste vi då på något sätt då isolera och täcka. Jag tror att det blir gips här faktiskt, jag tror faktiskt att det får bli det, för att det här blir väldigt svårt att få till annars. Här har vi då ett rum som är emellan det rummet vi var nyss och det här sovrummet som är här inne. Här går då murstocken och här har jag tänkt att göra något riktigt häftigt. Till exempel något litet kontor eller någonting som man kan ha när man är här på somrarna. Jag tror det här kan bli riktigt häftigt. Alltså tänk vad mycket saker, alltså på 1850, det är alltså snart 200 år gammalt. Det har ju bott hur mycket personer som helst. Det här rummet har man gjort i ordning lite grann som jag tänkt att göra ordning i resten av huset. Men jag har inte tänkt de här färgvalen. Men jag ska visa lite grann hur det ser ut. Nu är vi tillbaka i köket igen. Och det här köket är ju självklart inte från 1850.
Men ni ser ju själva att det är ju vansinnigt gammalt. Det är ju renoverat någon gång, för det är ju liksom en elfläkt och så vidare. Men det är ju väldigt, väldigt gammalt. Nu är då tanken att vi ska såga upp liksom i själva golvet, så vi kommer in i grunden för att som sagt titta hur det ser ut. För att det är ju ingen mening att börja projekt om vi vet att det är ruttet. Det är liksom, det är helt onödigt. Så jag tänker att vi ska börja i rätt ände och faktiskt gå ner och kolla hur det ser ut. Hallå! Hallå! Kan du komma hit eller? Ja. Kom hit! Kom hit med dig! Kom hit med dig! Vad tror du om det här? Spindel där. Ja men du kan inte bli torparkärring och vad det är för en spindel. Jag skojar. Har du varit inne och kollat? Nej. Men gå in då. Jag är på väg. Gå in, gå in. Välkommen hem. Tack. Jävlar. Aj. Det är snart färdigt. Mm, vad duktig han är. Mm. Ja, det går fort. Kolla köket. Värsta moderna. Det är faktiskt renoverat någon gång, för det är som en elfläkt. Oj, oj, oj. Den fläkten ser ut att vara från 1600-talet. Typ så. Ja, men vedspis är ju mysigt. Ja, den ska ju behållas, så den ska ju målas och grejer. Så den kommer ju vara kvar. Men du ska ju bort det här. Va? Det här, ja, det är ju bara en bänkskiva, den ska ju bort. Ja. Men du ska få se, det kommer bli, alltså det kan bli så häftigt. Och det som är bra här ute är att barnen i sommar kommer kunna springa fritt. Leo kommer kunna köra till fyrhjuling. Mm. Det finns vatten i närheten. Det finns hästar precis på gården. Vi har det köpt lady härifrån. Ja, jag vet, vi har köpt lady här. Det finns ridbana, det finns stall. Mm-hmm. Alltså det här är ju det perfekta. Det är ju så en guldkorn på sommaren. Heter det guldkorn? Ja. Ja, det gör det. Tror det. Tänker jag. Nu ska vi såga upp gården färdigt. Men jag tänker, ska vi prata mer med dem när vi kommer hem? Det gör vi. För det börjar bli mörkt här nu. Ja. Yes. Okej, nu har ni sett torpet och vet ni om en sak? Det var faktiskt helt okej under grunden och allting. Så att vi kommer faktiskt inom kort här, ta en liten container, blåsa ut hela kåken och faktiskt påbörja projektet. Det här projektet är ett projekt som kommer kolla på hela sommaren. Det kommer bli som en liten miniserie. Det kommer nog kanske heta torpet, något i den serien kanske. Sen kommer jag även vlogga ganska mycket från det torpet, så det kommer bli ganska mycket torpet tror jag. Så här var det förresten vårt sovrum. Alltså, jag är jättenöjd. Den tapeten framförallt är ju sjukt snygg. Tycker i alla fall jag. Alltså det här är lite hästen inspirerat. Så det blir en sån hästensängen fast den sitter på väggen. Sjukt coolt. Men hörrni. Det här med juice. Jag vet inte vart jag ska börja riktigt. När jag ska prata om det här med juice. Så att det här med juice blir väldigt stort. Och väldigt många kreatörer har ju pratat om juice fram och tillbaka. Det vi med all säkerhet kan säga i alla fall är att juice. Vi har fruktansvärt mycket bevis emot juice i dagsläget. Det har ju hört av sig. Alltså vansinnigt mycket människor. Alltså det är helt... Jag förstår inte ens själv att det kan vara sant allting. Men vissa saker är ju faktiskt till och med då säkerställda att det stämmer. Och redan där så har vi ju så pass mycket som gör att Jos är ingen bra person. Det är verkligen så att han är ingen bra person. Jag tycker det är synd, för Jos är väldigt trevlig att prata med. Jos är väldigt framåt, väldigt energisk. Och jag hade faktiskt hoppats på att det inte vore så här nu som vi nu vet att det är. För att jag gillar inte att tycka illa om människor, men han ger inte mig i alla fall något val än att tycka illa om honom. Han har skrivit ett pressmeddelande nu där det står så mycket som vi på Juice of Sweden tar avstånd till allting. Vi tänker inte kommentera någonting. Vi tänker inte göra någonting, utan vi tänker bara låta det här fortgå och liksom se vad som händer. Sen ska hans juridiska ombud ta hand om det här. Och jag känner så här, vilka i helvete är vi på Juice of Sweden? Vilka är vi? Alltså, vi på Juice, alltså det finns inget vi, för Juice of Sweden är just Juice och Juice of Sweden. Så att jag tycker det är lite konstigt att man talar som att man vore en hel koncern i sitt så kallade pressmeddelande. Och inte nog med det, man har ju någonting att dölja om man gömmer sig i en lägenhet med fördragna persienner. Man gömmer sig i en lägenhet och vill inte tala med omvärlden. Man gömmer sig ifrån verkligheten. Man till och med stänger av kommentarsfälten i de inlägg man gör på Instagram. Redan där tycker jag att om man hade haft rent mjöl i påsen, så borde man ju faktiskt då ha tagit kritik men samtidigt besvarat kommentarer. Men det är ganska lätt att slippa om man helt enkelt inte
ta emot av kommentarer överhuvudtaget. Det är nu Jocke och Jonna då. Många har skrivit så här. För det första har många skrivit i min förra video. Varför i helvete sitter du i en trappa? Ja, för att jag inte sitter på en stol. Jag vet inte riktigt. Jag tycker inte att det är riktigt en relevant fråga i en sån här video. Sen har många skrivit så här, man ska inte döma innan man vet. Och det är sant. Man ska inte döma innan man vet. Och man ska heller inte egentligen gå ut på sådana här videos innan man vet. Men jag vet ganska mycket saker. Och det räcker för mig för att gå ut med just de här videorna som jag gör. Hur hade det varit, tycker ni, om jag som offentlig person inte hade gått ut med det här. Och sen visar sig att allting där är sant. Vilket då också det medverkar då i att han kan lura fler. Han kan begå fler brott. Han kan göra så pass mycket mer än vad han redan har gjort. Hur ska jag känna mig då? Som har vetat om allting men inte sagt till omvärlden om vad det är som försiggår. Vad hade jag varit för person om jag inte hade varnat er om allting? Jag tycker i alla fall, för mig är det en självklarhet. Sen får ni kalla det för förtal eller vad ni vill. Men för mig är det en självklarhet att faktiskt gå ut med vad vi vet att han har gjort för att skydda omvärlden. Jag tycker inte att det är fel överhuvudtaget. Jag har inte så jättemycket mer att prata om när det gäller Joost, känner jag. Jag känner att jag vill lämna det bakom mig. Det här är som sagt ingen dramakanal. Det här är ingen kanal som jag anser ska dra med sån här skit helt enkelt. För jag hatar själv draman och jag hatar verkligen när folk ska bygga content på andras olycka. Förstår ni hur jag menar? Det är inte riktigt min stil. Men jag känner som sagt ett ansvar över det här. Och jag känner ett ansvar över att hjälpa Jocke och Jonna. Jag känner ett ansvar över att hjälpa dem med huset och så vidare. Jag ser vart det är idag faktiskt. Spikat lister, byggt lite lådor och grejer. De kommer faktiskt framåt. Och konstigt nog kommer de fortare framåt utan Joost än med Joost. Det är jättekonstigt tycker jag verkligen. Ett exempel som jag tänkte dra för er. Om det här med bygget och Joost. Jocke har gått ut med det här med att det har kostat honom 1,3 miljoner. Att Joost har kostat 1,3 miljoner. Och då har han gjort. Så jag har även sett att många vill ha bevis på att ett kvitto på att Joost har fått 1,3 miljoner i betalt. Men det här får du tänka på, det är 1,3 miljoner utspritt då på över ett år. Så ni får ju räkna då kanske 1,3 miljoner delat på 12 eller 13. Då får ni fram den månadskosten, så att säga den månadskosten som Joost of Sweden tar. Men ett exempel på varför det här bygget har tagit lång tid och varför det här bygget har kostat en jäkla massa pengar, det ska du lyssna på nu. I Jonas garderob så ska de ha vita luckor. De ska ha allting vitt och allting ska ju målas och grejer som målas in och styras och ställas. Joost köpte hem gråa luckor till hela Jonas garderob. Och hör och häpna här. Grått ska hon ju inte ha Jonna, utan hon ska ha vit garderob. Då tyckte Joost att istället för att åka tillbaka till Ikea, tillbaka alla färger, alltså alla luckor som var gråa, så tyckte Joost att man skulle lämna in dem på blästring och på omlackning. Vilka har tagit en jäkla lång tid och kostat en vansinnig massa pengar. Det innebär ju då att Joost då på något sätt försöker att förhala alla arbeten som ska ta längre tid och kosta mer och mer pengar. När han bara hade kunnat gå till Ikea och byta alla luckor. Och det är ganska många luckor och ganska många lådfronter. Hur har det sett ut om man har varit inne på blästring och lackning när man bara kan åka 4 mil och hämta nya luckor i rätt färg? Jag får inte ihop det. Men det är liksom bara ett exempel på alla de här sakerna som har gjort att det kostar vansinnigt mycket pengar. Samma sak, alla de här handtagen, de här specialjosiska handtagen som är i Jockes garderob och i Nobels rum. De har ju han fakturerat 1600 kronor styck för, alltså 1600 kronor styck. När Joost drar från bygget så fattas det handtag. Och Jocke undrar så här, hur ska jag få till allt det med handtagen? För jag kan ju inte ha vissa handtag där och vissa handtag där. Då sätter sig Jocke och researchar lite grann på internet och hittar de här handtagen på en sida. Det är vem som helst kan beställa dem för 398 kronor. Det innebär alltså att Joost då för det första får det till att han har specialköpt de här handtagen. Det finns inga andra som har handtagen. Sen tar han ut 1200 spänn per handtag mer än vad det faktiskt kostar. Alltså, ni hör ju själva hur sjukt det är verkligen. Nej, hörrni, det här var allting jag hade att säga om Joost. Nu i fortsättningen, nästa video kommer bli en video från busfabriken. Sen kommer vi påbörja med torpet och vi kommer fortsätta i våra gamla banor igen. För att det här är inte... Alltså det är inte ens kul att spela in sådana här videos. Jo, det var roligt att jag skulle bara prata om Joost. För det här är inte kul. Men jag tycker att ni är värda att veta allting. Hörrni, så länge får ni ha det bäst.